Jag är Jakob från Labyrint, det här är Aki, det här är Dayanko och det här är Grand Schmack. Nu skulle jag äntligen få slappna av, men jag hade förberett en fet när jag hörde att någon skrek. Tjo brorsan, vad händer? Lava Baba Dianco on Grand Schmack. Välkommen till min baksida. So weird as shit man, hey. En blev mördad, en blev tjuv. En annan blev bestulen. Som peppra med tabanjan på gården med kulen som rensar. Och nu så sitter han på livstid. En annan näsan full av älskar kokain. En skjuter sig i armen för han gillar hur man blir. Förvandlar sig sakta men säkert till ett liv. Yeah. Ändå på grund av sjukdom. Han vaknade upp en morgon och sa han hade ont. En krockade med Aina när hon rymde ifrån. Han rymde för de tvingade honom att hans sjuka mamma blev ensam och lämnad ensam med känslan att nu är deras liv förlorade. Hey, med vilsna själar i vår stora värld. Hey, och du är helt ensam. Hey. De som var där igår, de är borta idag. Helt ensam. Och bara minnen min far. Helt ensam. Ingen är lojal som när du var barn. Falskhet är normal. Helt ensam, ja. Hej. Ingen är mening i som du skojar. Sverige längtar tillbaks. En gång i tiden var vi alla av samma sort. Hängde tillsammans, jag och alla hade det så. Så många valde fel väg och har fallit bort. Tillsammans är vi starka, är du ensam, är du svag. Vi brukar ha gemenskap i vårt utanförskap. Men nu har så många försvunnit, de kommer aldrig tillbaks. Så stå upp för din vän och väg. Din kamrat. Tillsammans är vi starka. Är du ensam, är du svag? Ensam när du föds, ensam när du dör. Det gjorde var dinga läget. Fast vänskap i din hemstad. En kall kram och ett handslag utan kärlek. En i borsna, en fick långsnapp på kocken med lås i vägen. En var vän för länge sedan och tände sen psykosan. Något som var drogbegäret. En gola som fanns och porer försvann. Bror inte han kan inte tro det är sant. En tjono blev kall med pistolen i din hand på din bror. Bang bang och han dog i din fan. Minnen av fornstora dagdans krov var kvar. All tjono har sol och kvar. Känner obehag. Lämnar rosor kvar på sin broders grav. Helt ensam. Helt ensam, hej. De som var där igår, de är borta idag. Helt ensam, hej. Fuck, hur går grejen? Jag vet inte. Helt ensam, vänta. Vi repar inte. Det är sant alltså. Jag kan räkna på den här handen. Eller nej, så 6-7 gånger kanske under hela sedan 2004 det har repat. Annars, och sen våra repor för den delen, lite värsta sådär. Vi går till Redline, kickar 40 spliffar, repa 10 minuter. Sen vi säger, vi gör sådär. Sen någon som säger, men inte på den här showen, vi gör det längre framöver. Så händer aldrig någonting, så kommer det nya grejer och shit, men vi är tajta ändå, säger de. Länge vi är ortens favoriter, ortens favoriter, så länge vi är helt ärligt. Jag skiter i radiorotationen, de spelar oss från flytvägen till bandstolen i FN3 på Jeepen. Tappa i tajmen. Aj. Det går, eller hur? Det här är orten TV. Det här var vi vill på det. Det här är också en orten TV. Hur står det? Mina grannar gula med. Jag har bott här i 7 år. De sa att de bara, det luktar weed i trappen. Jag bara, och det luktar weed i trappen i 7 år för fan. Kom nu. Skönaste jag har hört. De bara, det luktar gräs. Jag bara, men stick härifrån. Klart det luktar gräs, jag rökte nyss. Idiot. Det var allvarligt, ja. Vad fan. Skönaste jag har hört. Såhär folk. Ja, det är bra.
Eller? Mecka då! Nej, det är sant. Ja. Ja. Nej, det här är min baksida. Det här är Ola tomat som jag käkade tomater. Varje morgon fan jag hade schyssta tomater. Det här är Ola lite wee-wee till det här. Som jag planterade om när den blev för stor för att vara på baksidan. Vem har tändat det då? Ja. Alla flummar inga. Det var då Chucky sitter dit. Jag menar ju lådan. Vilka? Helt ensam. De som var där igår, de är borta idag. Helt ensam. Vännen som förr försvann, bara minnen finns kvar. Helt ensam. Hej. Ingen är lojal som när vi var barn. Falskhet är normal. Helt ensam. Hej. Ingen är längre som du ska jag säga. Lite tillbaks. Jag är förvirrad när han sjunger fel. Samma sak. Hängde tillsammans jag och alla hade det så. Så många valde fel väg och har fallit bort. Tillsammans är vi. Vi brukar ha gemenskap i vårt utanförskap. Vänta. Verklighet i kamrat. Tillsammans är vi starka. Är du ensam? Är du ensam när du dör? Ensam när du får dem till dem. Mamma, vad gör? Fuck, det är han. Jag tog den i min hand. Jag tror att han catchade på kameran. Nej, jag är precis på att ta dricka. Det passade på kameran däremot. Den har rotat sig, den där. Ja, det. Den är såhär deep rooted. Vi får kolla vad som kommer ner i telefonen. Vi får kolla vad som kommer ner i telefonen. Det är bra. Det är bra. Det är bra. Ett brev hämpade precis ner. Att tunda tingsrätt. Fan vad jobbigt. Jag kastar tillbaka. Jag vet inte vad det är. Det är det här de vill utav mig. För att vi samlas här, vi spelar musik så där, vi umgås, vi är trevligt. Därför de vill ha pengar utav mig, döma mig till någonting. Till vad, ja? Förstår du? Kyrka. Shit vad tiden går bre. Kan inte fatta jag flyttade hit för mer än 10 år sedan. Sen brorsan vi sönderstucken med kniv i området. Sen grabbar växa upp från att byggna zutt till att spraya fritidsgården. Betongen, vart jag än går hamnar jag där. Om jag chillar i Malmö, jag chillar häst på Ramensväg. Känns som G-sunda, annorlunda men samma som här. Utanförskapsgemenskapen som invandrare bär. Men även knegasvänner, ensamma mammor och gängmedlemmar. Tid har gått, många bilar brända men inget har ändrat. Om jag chillar i GBG, jag chillar i Angered. Eller Bergsjön, Backa, Biskop på alla jag inte har med. För vi är alla lika samma, sluta bifa med varandra. Råstedt, Ersboda, Orby, Råby, Vivalla. Alla som visar kärlek för de relaterar. Värmer inuti för mitt folk, samlas när vi spelar. Pass på era recensioner och priser. Skiter i för vi är. Jag pallar inte heller, jag har inte. Jag stod där.
Han bara, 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 jag bara, det här funkar inte, jag gör inte det, jag vet inte om det jag gör. Jag tog pissa på mig, jag sa att mamma höll på att kissa på mig, på riktigt. Jag stod såhär, när jag först stod såhär, jag bara, jag bara, shit, vad är det? Han bara, det känns stenhårt på det här, jag bara. Okej, då kör vi stenhårt. Du kör på den, bror. Nej, shit, jag bara. Joshua, var det inte fel? Säg ärligt, var det inte fel? Du behöver inte, va? Det blir så skitigt, eller jag är ack också. I could have been this one is of the indoor most furniture. Glorious, but I got taken by the king and his grace is so glorious. Burn away your wicked lifestyle. Burn on. Ingen vet vad som kommer där efter. And the red effort never done and the aim is mine. Oh. And I am so proud to be Rastafari style. Yeah. Said I overcome the wicked with just a smile. Ever since I start to live my life. Movie man, movie director. Det här du softar på dagarna alltså. Alltså... Helst inte. Helst inte. Vart håller du hus då? Vart gör du det du gör liksom när du softar? Vart hänger du? Mannen, vad gör jag för någonting? Jag gör ingenting, bre, fan. Vadå ingenting? Du är ju känd som old dirty bastard här i trakten. Varför? Du måste ju leva upp till namnet. Lyssna. Kan du dra en lina framför kameran då? Jag skojar. Hörru du, hörru, vad skrattar du åt? När åt en Big Mac Company senast? Är du sugen på en? Jag brukar äta McFeast när det är goda. Kan jag få en freestyle? Kan jag muta dig med en quarter pounder? Quarter pounder? Nej, man, det måste vara mer än så. Säkert? Ja. Är det bra? Ja, det funkar. Vad ska du ha med mig? What up, G? Här är en av reporterna. Hur står du? I din mun, smack. Ja, rocked in. Grand smack. Den där smacken kan man inte ens se. Get out of the shade, brother! Jag ska... Och så konkurrenten. Fast idag är alla vänner. ODB, rest in peace. Ja, ja. Hur står du? Lägg en askning för din broder. Står du? Ska vi gå in här och dokumentera? Nej. Det är någon jag har kameran, va? Helt oblig. Jag tar fram de skitiga kalsongerna och allting. Alla trampar du leran för dig? Förlåt, just det. Fan vad dum jag är. Dayanko, han är fin på bild, eller hur? Kolla, han trivs där. Han var skitbra. Ja, men den här. Man kan göra honom arg, men han blir aldrig arg på att kameran är där. Han är skitglad. Fuck kameran, jag tänkte mer på den där leran du drar runt i. Spotta en rhyme nu. Det är värsta vinkeln. Värsta vinkeln, brorsan. Står du, mannen? Vi drar inte. Vad fuck är freestyle, ja? Det är freestyle, står du? Pete, just chillin'. What to do, what to do, eh? Nothing, just chillin', man. Panda kana, you know? Dayanka kana. Ni är... Big Langan come over them yard, kill Uncle Joe and under that. Now I get a youth, them I move to add. Va? Som flyt vägen till I do nothing, man.
Jag fick ett filter till mig då, bror. Fred, kärlek. Kärlek. Jag ser det.